Mot Rot samma god och ta plats. Sök på dörrarna. Ja, dörrarna strax. Okej, kör du fortfarande? Nej, men...
vi har kört de grejerna och sen träffades vi sist. Men som det är nu så tror jag inte att jag är inte intresserad av dem mer. Det var jättebra återföreningar, det var bra grejer. Som det känns nu så... Ja, det var inte bra. Tåget fortsätter vidare mot Rupsen mot Rupsen. Mot Rupsen på god och tom plats. Se upp dörrarna. Ja, dörrarna stängs. Yeah. That's a big thing.